Lotta Bromé och den perfekta mixen på Mix Megapol. En som lär vara taggad inför helgen det är artisten och skådespelaren Omar Rudberg. Välkommen till Mix Megapol. Tack så mycket. Jag har följt dina uppdateringar här på Instagram inför ett utsålt Cirkus imorgon. Hur laddad är du? Lite nervös. Men vi har haft otroligt mycket rep de senaste veckorna. Och fansen som kommer verkar också vara väldigt taggade så det kommer bli sjukt. Är det någonting du har drömt om länge att göra? liksom Din första stora egna soloshow? Ja, alltså det är ju egentligen det här jag lever för. Att få göra live-shower och uppträda live. Det är ju det jag alltid har velat göra och drömmer om att få göra. Det är det här som är det roligaste. Va vad kommer du bjuda på? Vad blir det? Uff, Det blir alltså, show, det blir drag, det blir fest, men det blir också väldigt intimt och och väldigt vackert, ballader, upptempo. Det blir allt alltså. Mycket Havå? dans, mycket dans. Så jag tror att cirkus kommer falla för att det kommer okay. bli så maxat. I vanliga fall då, hur brukar du ladda på en fredagskväll? Alltså jag är ganska en lugn person. Oftast så brukar jag inte um, göra så mycket speciella grejer på helgerna. Kanske ta något att dricka eller käka någon middag eller laga mm. någonting tillsammans liksom och bara umgås, lite sådär. Det tycker jag är nice. Ja. Kollar du på mello? Jag har faktiskt gjort det. Har du någon favorit? Jag tyckte Fröken Snusk var lite rolig. Och Sen eh, Liamos nummer var ju ganska coolt. It was giving Avatar, It was giving Fire. Jag tyckte det var ganska coolt. Men jag är faktiskt väldigt taggad på att se Gunilla Persson. Ja, hur ska det gå? Ja, oh, hur ska det gå? Jag tror ja. att det kommer gå fantastiskt. Ja, <laughs> jag tänker så här, kan inte du komma tillbaka och prata musik, livet och allt annat med mig en annan dag? Ja, absolut. Ja, vad kul. Jag gillade ju din mellolåt. Moving like that, ja. Ska vi köra den då? För det är fredagskänsla i den. Ja, men kör. Kör på den. Ja, då gör vi det Det är dags för oss att säga tack för den här veckan. Det gör Lotta, Elsa, Janne och Jeanette och vår producent, precis som vanligt Jeff Neumann. Har nu en härlig helg så hörs vi igen på måndag.